Hejsan, Tobbe här. Det är den 13 april, med andra ord lördag, och jag tänkte ta en titt på dags inför nästa vecka. Vi ser att det här området här uppe vid 8000 upp till 81,52 som är all time high. Vi ser att det är bjuder på ett tufft motstånd, och DAX ser åtminstone tillfället svagt ut. Vi ser att MACD har punkterat nolllinjen och vi är på väg att få en sån negativ trampolin. Veckan som sådan öppnade här nere. Vi ser att vi hade ett ganska bra uppgång upp till den här 7900 nivån, där vi har det här gapet som bjuder på ett visst motstånd, tillräckligt stort motstånd tillsammans med 20 dagars glidande medelvärde för att köptrycket skulle avta och säljarna skulle ta över i fredags, och punkterade återigen 7800 och stängde i den här zonen här nere. Som det ser ut nu så tycker jag, så länge kursen befinner sig här mellan 7,6 och 7,9, så gör vi nu klokt att sitta på händerna. Samtidigt så tycker jag det ser ut som att det här området här nere bjuder på tillräckligt mycket stöd. Vi ser att vi har gott om stöd här nere då. Och det här borde bjuda på tillräckligt mycket stöd för att locka tillbaka köparna, tycker jag. Men vi ska förmodligen ner och vända i den här regionen innan tillräckligt många tycker att det är tillräckligt billigt för att kliva på igen. Och som sagt, så länge den här nivån inte har tagits ut, så tycker jag vi ska avvakta. Vi har också den här fallande tendens till en fallande motståndslinje, och det är samma sak, den bjuder ju förmodligen också på motstånd när den träffas nu då. Så vad gör vi nu då? Jag tycker att de här nivåerna är ganska tydliga så länge de råder. Här emellan alltså. Så länge de råder så sitter vi bäst på händerna, som jag ser det.